Ah, du! Yes. Kom han då. Nej! Han dodgar den alltså. Vadå, en till? Hallå? Oh my god. Hallå då! Lekunus här och välkomna till ett ny radavsnitt av Let's Play Minecraft. Det var ett tag sedan. Herregud, och här visslas det som fan. Men ni får leva med att det visslas som fan här helt enkelt. Vi har inte varit inne på den här världen på månader vid det här laget. Herregud. Vad byggde jag detta huset i förra avsnittet? Känns som att det har stått här för evigt. Men okej. Okay. Uppenbarligen gillar ni den här serien mer än något annat. Även om det bara är två som har yttrat sin åsikt. Jag vet inte vad jag ska göra. Ska man fiska det? Det är ju fruktansvärt tråkigt, men nu har vi byggt en så fin fiskestuga. Det är bara tråkigt för mig. Ni slipper ju detta. Kolla här. Kolla! Det gick jättebra. Vi började fiska under skymningen och nu är det mitt på ljusa dagen. Har fiskat hela natten. Och det var inte så tråkigt för er som det var för mig. Däremot fick jag inget skoj. Jag fick lite fiskar och så... Ja, det enda ovanliga jag fick var en lillipad eller två. Men det vill jag ju inte ha. Så det var en liten dålig... En dålig fiskesession om man säger så. Men ja. Så får det väl vara ibland. Vi behöver mer lådor. Ja, vi behöver göra typ ett lådhus, eller hur? Så småningom. Men jag tänkte faktiskt att vad vi först ska göra idag... Ja, för här, nu går det faktiskt inte att sätta lådor på något rimligt sätt. Om vi inte bygger en vind här, vilket typ är väldigt rimligt att göra. Ja, där ser man. Men det vi först ska göra idag... Kommer på är att vi vill... De här borde rimligen vara här, eller hur? Vi vill fixa mer läder. Så att våran... Sån här blir komplett. För just nu behöver vi lite till, eller hur? Och det hade varit nice om vi kunde... Om vi kunde få lite level 30 enchants, liksom. Lite fortune 3. Lite såna grejer. Så mer kor. Och jag tror att vi egentligen ska hitta dem om vi vill ha kor. Ja, här ser jag ju hästar till exempel. De kan vi faktiskt ta. Två lärare. En. Kom tillbaka. Lärare. Här har vi lite kossor. Fan vad gött. Ska han dö och så ska nästa dö och så ska tredje dö och så till sist vet ni. Till sist när vi har dödat den här grabben. Då ska den här också dö. 13 läder. Making progress i alla fall. Även om det går långsamt. Alltså att skaffa läder är så jävla jobbigt i Minecraft. Känns som om man dödar hur många saker som helst och så får man inte läder. Det är lite mycket i alla fall. Men vi får lite mat på köpet när vi dödar kor i alla fall så det är nice. Nej! Jävlar vad han gitar iväg alltså.
Jag kan ju gärna passa på att ta de här också. Ska ha papper också. Men jag tror att det har vi hemma. I alla fall, vi har ju såna här hemma i alla fall, sockerrör. Mer hästar. Fan, de här ger ju ingenting. Vad händer? Jag bara sliter på mitt diamantsvärd. De jävlarna. Ja, här kommer man inte upp nu. All right. Jag ska nog hämta lite sockerrör här borta också. Men sen tror jag kanske att vi har tillräckligt för att fylla ut det här jävla... Enchantment tablet. Har vi lite mer papper, snyggt. Inget annat än så. Då gör vi böcker av de här. Okej. Okay. 4 bokhyllor räckte till, men det är snarare en brist på papper än en brist på läder vid det här läget. Jag planterar väl den här också. Ska se hur långt detta räcker. Okej, okay. Så jag antar att vi lägger de andra två där. Det här tror jag är tillräckligt, eller hur? Nej! Den ska ha fler ändå. Men då måste vi ju fylla ut de platserna också. Ah, ja, då får vi väl vänta med det. Vi går ner och gräver i gruvan så lite så länge. Vad säger ni om det, va? Så kanske vi kan få upp lite XP också. För jag har ju ingen nytta av att ha ett bra enchantment table om vi inte kan ha god XP. Var går den här nu då? Vad så länge sedan jag spelade här så jag minns inte någonting. Den går ner hit. Det är ju minus 10. Jag vill egentligen ännu längre ner än jag vill ha en chans att hitta diamant. Och här har vi järn, så det är så härliga till. Det var inte så dumt. Spindel i närheten. Okej. Jag skiter faktiskt i det just nu. Jag vill istället bara längre ner. Watch it out! Precis där man går in! Där har de det, det är så jävla fint. Får vi fler än 2, snälla? 2 är så jävla snålt. Nej, helvete. Det ter sig icke så. Okej då. Då tackar vi allra ödmjukast för de 2 diamanterna vi fick. Jag hade inte räknat med att träffa på någon på vägen ner här, så man får ju vara glad för det man får när det visar sig... When life gives you lemons, make apple juice and make the world ask how the fuck you did it. Som en vis man en gång sa, jag minns inte vem det var som sa så, men han var säkert duktig på någonting. Han kanske cyklade snabbt. Det vet inte jag. Nu börjar vi komma ner på de riktigt djupa nivåerna här, vet ni. Röd sten, det kan man få XP för. Och de var perfekt utformade så att trappan skulle bli oberörd av att gräva ut, och det var ju också väldigt trevligt. Här, nu jävlar. Ska vi säga att vi är nöjda här eller? På minus 56. Det är bara några block över bedrock. Jag har lava också bubbla här i närheten. Jag skiter nog i det än så länge. Mhm.
där de vill ha det. Oj, vad, ser ni vad diagonalt rakt den var? Alltså de här lurar mig alltid att det ska vara en jävla ore där. Ser ut nästan som diamant liksom. Ja, tackar vi inte nej till. Ljuslut. Vi går tillbaka och gräver vidare på vår lilla tunnel, men då gör vi en ettåtgärd helt enkelt. Vi gräver en bit bort hitåt. Upp hit. Och så gör vi en ettåtgärd. Jävla mycket, mycket väsen här. Vad heter det? Väsen som är oväsen. Det heter bara oväsen, va? Väsen kan man inte säga. Väsen är bara så här typ andar och sånt, right? Trollväsen. Så det är bara oväsen man kan säga om ljud, eller hur? I så fall är det mycket oväsen här. Jag har skaffat en mod nu som gör att så här, de här ljuden kommer, och när man är ute på fältet så blåser det, och när man är på, i skogen så kvittrar det fåglar. Tidigare så har jag gjort det manuellt när jag redigerat de här videorna. För ni har sett att, eller om ni har följt den här serien så vet ni att det har varit så tidigare också, men då har det varit manuellt redigerat hela tiden. Let's go! Kan vi få fler än två den här gången? En, två, jajamän, tre. Kom igen. En fjärde, jajamän. Fyra diamanter, making it six in total. Jo, men i alla fall. Så jag har redigerat det. Och jag kommer fortsätta lägga in typ att det ekar när jag är inne i stora grottor och så. För jag tycker det gör lite god effekt. Och det kan man inte riktigt fixa med mods. Eller det går kanske. Men det blir mycket svårare att få det att gå ihop med OBS och allt på det. Så. nu har det i alla fall avlastat mig lite. Att de här grottljuden och naturljuden kommer med automatiskt. Liksom. Nu är det typ bara ekon och under vattnet muffle som jag behöver lägga till. Men ja, ni får gärna säga vad ni tycker om det. Att det är lite så här, att ljudet är lite inlevelseaktigt. Skriv någonting i kommentarerna. För alltså, om ingen bryr sig förutom jag, då tänker jag inte fortsätta göra det. Det bara gör att de här videorna blir mycket jobbigare att redigera än vad de hade varit annars. Men om det gör att man faktiskt tycker att videorna är lite mer intressanta att kolla på, så är det ju helt klart värt det. Så hör av er om det. Men vi har inte, alltså vi har fått två levlar sen vi gick ner här i grottan, så det är inte direkt ett effektivt sätt att samla XP på, kan man ju säga. Jag hade ju räknat med att vi hade typ varit uppe i level 25 vid det här laget. Nu gör vi så här, vi gör en 1-8 till. Oj jävlar, en silverfisk. Aj. De andra hoppade in i stenarna igen. Förutom den då. Ja, det var två. What the fuck?
Ja, komma förbi här utan att de blir förbannade igen. Ja, suveränt. Och så lite järn. Nej, men jag menar bara, det här är uppenbarligen inget bra sätt att samla XP på. Så om vi vill ha en level 30-grej så får vi hitta något annat sätt. Döda monster är väldigt obvious. Nej! Vet ni vad vi kan göra? Vi kan... Ho! Vi kan... dra till Nether och gräva kvarts. Det är fan att jag fick inte sätta på XP på. Åh, let's go, let's go. Det här är många. Det här, är det 8? Nej, 6. Okej, okay. Fair enough, fair enough. 6 tackar jag inte nej till heller. Jag dubblade just antalet diamanter vi har. Om man gör sådana här invik då, så kan man ju ha jävligt tur och få en diamant på det. Och vad är det nu? Nej. Nästa invik. Får se när viben känns rätt. Invik. Nu. Boom, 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 boom. Nej. Boom, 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 boom. Nej. Inget bra vid detta invik heller. Åh, diamant! Och vi behöver inte göra ett invik. Diamant direkt, det är så jävla fint. Inget mer. Nej, okej. Fasiken, dasiken. Men vi tackar inte nej för diamant. Inte hänga läpp när man får diamanter, det får vi inte göra. Åh, kolla då, var vi tillbaka där vi började. Fan, vad lång tid det tog. Jag trodde inte vi hade gått så långt. Men då går vi upp igen. Vi är nöjda med det där. Vi har fått 4 levlar och 16 diamanter. Ja, men det tar vi inte. Det tackar vi inte nej till. 16 diamanter utan fortune. Det är ändå en bedrift. Så någonting. Får vi dumpa av massa sten. Och så ska vi dumpa av diamanter. Och så de här. Och. Vi har 6 raw iron. Har vi raw iron någonstans? Nej, vi har lite guld där förvisso. De här kan vi ju grilla. Här låg massa koppar. Redan. Då kan vi ta de här. Och lägga in här så sparar vi en kol. Har mina sockerrör växt någonting nu då? Så vi kan craft det här var fattigt. Nej, 1, 2, 3, 4. Okej, okay. Det var fattigt ändå. Men det kunde varit värre. Vi tar sockerrör här borta också. Så har vi bara roll för en bokhylla till. Vi behöver fan 2 sockerrör till för att kunna göra en till bokhylla. Och då är första raden komplett i alla fall. Men frågan är om det är till... Alltså vi får ju... Förr kunde vi få 26, nu kan vi få 28. Så det make ju typ sen, så att om vi tar de här 2. Så borde vi kunna... Alltså om det är 2 levlar per bokhylla liksom. Jag vet inte om det är så det funkar, men... Den ser som att det borde vara så. En till bok. Vilket gör att vi kan göra en till bokhylla. Där. Boom. Jo då.
Jo då. Då ska vi typ hitta vår portal. Vart fan vi nu byggde den? Byggde vi någonsin en portal? Har vi varit i Nether? Alltså jag vill ju påminna mig om att jag har haft en video som heter Dags att gå djupare. Men det kanske var när vi gick ner i en gruva bara. Vi har ingen portal, okej. Ja, så länge sedan var det jag spelade det här spelet, alltså. Oh my god. Aj. You can only, vadå, det här måste ju regna som natt, eller? Skärp dig. Nu. Jävlar, spåna i min armor. Okej. Okay. Då är det helt enkelt så att vi måste ha lite obsidian. Och det lättaste sättet att göra det på är att ta en hink. Eller så tar vi den här hinken. Vad bra, jag hittar en hink, gubbar. Det är lugnt, det är lugnt. Och så hoppar vi ner och... Vi har ju just hittat lava. Så. Det där var... på marginalen. Nu gör vi så här också. Att vi passar på att ta bort de här. Så får vi en lite mer rimlig nedgång. Även om detta inte är en jättepermanent nedgång. Helst. Om vi kommer använda den någon gång till så är det gött att bara bli av med de här. Så här brukar jag gräva obsidian. Jag sätter den vattnet där så står man bara i vattnet och gräver. Kommer aldrig börja brinna liksom. Tio, ska vi nöja så eller? Nej, bara plebs bygger portaler med 10 obsidian. Vi skaffar 14. Så någonting. All right. Och då vill vi med de här också ha en flinta och en stål. Och så sticker vi någonstans där den inte stör när den låter. Kanske hitåt. Eller? Känns mer naturligt att bygga den hitåt. Eller naturligt och naturligt. Det känns lättare att hitta en bra plats för den hitåt. Kolla här liksom. Man skulle kunna ha att den går in här. Så kan vi passa på att plocka de här när vi ändå är här nere. Så. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Let's go. Vi spånade i en Nether Waste biom. Det var inte så dumt. Precis bredvid en träbiom. Oh, wait, vi vill typ ta den här jävla... han. Som man inte får kolla på. Endermanen. Vi gör så här. Vi gräver in oss här. Där vi kan kika på honom. Så fick vi
mot honom. Blev han sur eller? Vad fan tog han vägen? Du håller något din jävel. En liten blomma. Och så dödade jag dig. Du såg väldigt fredlig ut. Och så ger du mig bara blomman. Ja, då var det ju onödan dessutom. Här vill vi inte dö nu då. För det hade ju tagit bort lite poängen med att samla XP. Men än så länge är det bara pigmen här. Vad heter de nu för tiden? Piglins? Vi har en zombie om också. Basaltpinnarna liksom. Det är inte så dumt heller. Även om det är ganska jobbigt att röra sig i den. Men det är nice att ha tillgång till många biomer precis hemifrån liksom. Och där har vi ett fort. Också intressant att veta inför framtiden. Jävlar vilken bra netherspawn vi fick eller? Och de här är ju de farliga grupperna. Ha det gött. Kom han då. Nej. Han dodgar den alltså. Vadå en till? Hallå? Oh my god. Åh, jag fick honom. Kom han då. Jävla idiot. Är det safe att gå ner eller? Vad tycker de här om mig? Alloy? Ni verkar inte bry er lika mycket som era föräldrar. Det är ju bra i alla fall. Sorry att jag dödade era föräldrar då, men ni ser ut att klara er bra på egen hand. Fy fan vad läskigt. Levlar i alla fall. 28 snart. Make a progress, vad kan man säga.